Hej. Jag har inte en sån här god göteborgsdialekt. Hoppas det ska gå bra ändå. Och jag skulle vilja säga att jag är antropolog. Kanske en digital antropolog. Så att jag skulle vilja inleda dagen med att prata kanske lite bredare. Än bara vad som händer på nätet. För om vi ska då förstå den här gruppen. Eller komma lite närmare förståelse. Så tycker jag att vi måste bredda perspektivet. Och det tänker jag göra idag. Men jag tänkte att jag ska ändå vara lite ärlig till att börja med. Jag ska ändå stå här och prata om den här gruppen som många av er känner väldigt bra, ni träffar dem dagligen. Kanske kan jag kliva av scenen nu, nu känner ni herregud. Ska hon verkligen stå och prata om de här? Hon verkar ju inte ens fatta själv. Känner ni igen där? Vi försöker, vi tänker att vi är så himla digitala och vi ska snapchatta och vi ska göra det ena med andra. Men det blir inte riktigt rätt ändå, eller hur? För vi inte riktigt, förstår inte riktigt hur det ska gå till och hur de gör det. Och de tycker att vi är lite... Oh, ska du verkligen vara där? Men jag tycker det här är väldigt talande just för digitalisering och försöka förstå det. Jag har hållit på ganska länge med det här. Och jag har varit och pratat väldigt många år om unga och mediebeteende skulle jag vilja säga. Och det verkar som att det tar tid att förstå vad som händer. Men det kanske det är så konstigt eftersom vi själva inte riktigt kan eh, använda oss av de tekniker som de använder på rätt sätt. Eh, men jag är då antropolog och jag antar att de flesta som sitter här vet vad det är för någonting. Det betyder ju att jag ger mig ut till dem jag är intresserad av att studera. Och spenderar mycket tid tillsammans med dem. Och här är då ett exempel på en studie som vi gjorde för länge sedan. När man fortfarande studerade TV. Kommer ni ihåg det? Vad händer framför TVn? Ja uh, men det är väl lite så. De här pratbubblorna är väl ganska talande för vad det är en antropolog är ute efter. Jag är ju faktiskt ute vad som verkligen händer. Hur människor interagerar med varandra. Vem bestämmer? vad som ska ske och så vidare. Så att jag är alltså på plats där de jag vill studera befinner sig. Så det som jag har gjort nu de senaste 15 åren är väl, är att jag har i olika typer utav projekt studerat olika målgrupper i olika typer av sammanhang. Alla typer av medier, också en del forskning kring det här, där vi bland annat tittat på minoritetsspråk och hur ungdomar hanterar minoritetsspråk när de bildar grupper, eller hur de faktiskt förstärker sin kultur och så vidare. Och då är det så, då är vi på plats alltså i olika sammanhang. Jag och mina antropolog, ofta studenter, som är med och hjälper till att göra de här studierna. Så att vi är där det sker. Och varför vill man göra det? Ja, jag skulle säga att det beror väldigt mycket på det här. Jag brukar säga att vi lever i ett typ av undersökarsamhälle. Ett väldigt ängsligt samhälle. Där vi hela tiden ska springa ut och göra lite olika service. Känner ni igen? Eller, jag kan bara återkoppla till er så fort ni har gjort någonting. Brukar ni få ett litet sms eller ett litet mail. Vad tyckte du om den här upplevelsen? Känner ni igen? Vi lever i en väldigt, väldigt ängslig tid. Och det är ju för att det händer så otroligt mycket hela tiden. Vissa filosofer säger att den tid vi lever i nu är en revolution för att det förändras så snabbt, eller vi upplever att det förändras så snabbt. Och då har den här idén om den rationella människan kommit att bli ännu starkare, där vi tror att människor kan svara rationellt på sina beteenden och så vidare. Och det här är vi så extremt starkt präglade av, att det är så vi får in information och kunskap om människor. Och det som jag säger då, det är ju faktiskt att människor inte alls gör som de säger. Så det här är min utgångspunkt när jag studerar människor. Och eftersom jag har hållit på ganska länge, så vet jag att det stämmer ganska väl. Det vi säger är någonting helt annat än det som faktiskt händer i vårt vardagsliv. Och då blir det problematiskt när vi hela tiden måste springa ut och göra de här undersökningarna. För att det är den valutan som vi har att utgå ifrån när vi ska försöka förstå människor. Så väl, ni vet ju själva hur man ställer frågan, får man svar. Det är det som jag försöker komma bakom då. Och jag skulle bara vilja börja med att ta ett exempel. Det är ju det här. Känner ni igen det där begreppet? Är det någon som inte känner igen det? Nej, jag tror inte jag va. Och jag tycker det här är ett så bra exempel på hur vi fungerar. Hur snabbt vi vill ändå förstå någonting. Skärmtid är ett väldigt, väldigt bra kvantitativt begrepp, eller hur? Det går ju ändå att mäta. Och förhålla sig till. För att ta reda på vad de faktiskt gör bakom skärmen, det är jättejobbigt. Det tar ju tid och ansträngning av föräldrar. Att sätta sig ner och verkligen förstå vad de unga gör. Men det här med tid, det är ju lätt och snabbt och mätbart. Och tittar man då på hur vi har förhållit oss till den här typen utav sätt att försöka förstå olika fenomen, så är ju det här väldigt roligt. Jag gjorde bara lite rött understreck där. Mycken läsning gör dum. Tänk, alltså det är inte så himla länge sedan. Och nu bara åh, tänk om vårt barn eller vår elev tog upp en bok. Vad vi skulle jubla, eller hur? Men jag tycker det här är ett väldigt, väldigt bra exempel på det här med att allt som är komplext och klurigt, då försöker vi hitta kvantifierbara mätenheter, för det är mycket enklare. Så det här är ett väldigt bra exempel på det. Tittar man på unga till exempel, så vet vi ju, att det är väldigt mycket i deras liv som påverkar hur de mår, och hur de lever. Det är definitivt inte bara tiden som sitter framför skärmen. De har ett tungt ok med klimatfrågan på sig, Betygssystemet är inte speciellt bra utformat idag. Föräldrar som inte har så mycket tid. Alltså det finns så många olika aspekter i ungas liv idag, som faktiskt påverkar hur de mår. Men det blir så väldigt lätt att fokusera på, oj skärmen, det är ju någonting nytt. Det måste vara det. Och där tycker jag just det här med att kvantifiera ett väldigt intressant exempel när det kommer till skärmtid. Ni känner säkert igen olika generationer. Jag har ju lite problem att prata om grupper som generationer, för det är samma sak igen. Det blir så lätt. Ja men de beter sig, Millennium de gör ju sådär. Eller Generation Z, de gör ju sådär. Och det är ju jättestora grupper. Det enda man egentligen kan säga när man försöker att beskriva olika målgrupper på det här sättet, det är att de har växt upp i en tid som är gemensam. Man kan alltså beskriva den samtid de har växt upp i. Och de som jag då har studerat hör ju till halva Millenniumgruppen. De som är födda någon gång på 90-talet och framåt. Så egentligen de som inte har en referens till någonting annat. Där internet alltid har funnits. Och sen kommer ju alltid den där frågan då. ”Ja, ja, vad jobbiga och knöliga de verkar vara. Men de blir säkert vuxna de med.” Det är bara för att de är tonåringar. Det är ju också det här, ja men det är ju ändå lite enklare att tänka så. Att ja men när de blir 30, då läser de nog tidning i alla fall. För då är de vuxna. Och det är ju inte riktigt så. För väldigt mycket av de här beteenden som de har och som de lär sig nu kommer de ju självklart att ta med sig in i, i sitt vuxenliv och sina ansvarsfaser. Men <hör> ibland kan man ju känna att det här var jobbet, Jag kan inte förhålla mig till det. Så att de blir säkert vettiga de också när de blir äldre. Så när man pratar om den här unga digitala generationen så är det ju så att vi har aldrig haft en grupp som är mer heterogen. För Just för att de har möjlighet att hitta sina egna intresseforum och så vidare, sina egna vängrupper. Så att vi har aldrig haft en grupp som är mer heterogen än de unga idag. Vilket alltså gör det väldigt svårt att klumpa ihop dem och prata om dem som en generation. När vi tittar till exempel på unga så är det ju nästan med två tre års perspektiv Som man måste bryta ner och titta på dem. För att teknikutvecklingen går så snabbt så att det händer så mycket i hur de förhåller sig till det digitala. Och vad, hur det påverkar dem som människor. Så att man måste verkligen titta och bryta ner mycket, mycket snävare. Om man ska försöka förstå de här då. Men någonting kan vi väl ändå säga att det... Det här får väl ändå förändras lite. Den här fina pyramiden. Som jag själv kanske kan tycka är lite problematisk, när man ska försöka förstå. Men det är ändå underbart att se att, i den här gruppen, när vi är med dem, så är det ju rätt roligt att se när det inte fungerar, när de inte kommer ut. Hur stressade de blir, röda ansiktet, svettiga, och det liksom, livet håller på att falla ihop. Så att det här måste väl ändå, justeras framöver, tänker jag. Men jag tycker också att det är intressant att man pratar om, speciellt sociala medier. Jag träffar ju väldigt ofta företagsfolk, skolvärlden och så vidare, som säger att de är sociala medieexperter. Och då brukar jag alltid fråga, men vad? Vad, vad, vad är du expert på? Vad menar du? Det här att man inte ens har kommit till insikten att det är så olika, beroende på vilket socialt media man pratar om. Och det hänger ihop med att det så används på så olika sätt. Och framförallt har man så helt olika grupper på de olika sociala medieplatserna. Så det här att ha en social mediestrateg kan jag känna, usch. Oh. För om man sitter och kommunicerar ut på de här olika ställena, ungefär likartad kommunikation, så kan det verkligen falla hårt. Om man inte har förstått gruppdynamiken bakom, och hur det faktiskt fungerar, hur de faktiskt kommunicerar på de här olika platserna. Så man måste vara noga med att ta reda på hur gruppdynamiken ser ut, helt enkelt. I de här olika forumen, helt enkelt. För de som man är intresserad av. Men jag har lyft ut några, några saker som jag tycker ändå är mest intressant med den här gruppen. man tänker i ett större perspektiv. Och det är dels det här, ständig stimulans. Och det är ju spännande att se hur det påverkar människor. När vi har tittat på de som är lite yngre, och som börjar bli äldre, som är uppåt 20-30 år. För det här påverkar ju definitivt hur de lever sina liv. Hur de arbetar på olika arbetsplatser, hur deras relationer ser ut. Så att det här påverkar ju mycket, mycket mer grundläggande än vad vi kanske tänker på. Så att, att vara ständigt stimulerad är ju någonting, som de är vana vid. Att till exempel alltid kunna pausa för att göra någonting annat, är ju någonting som tidigare generationer inte ens känner till. För oss... Kommer ni ihåg? 3 minuter och 18 sekunder in i programmet säger Manne, hej. Och jag kan tycka att det är så viktigt, apropå det här med att förstå, att vi måste förhålla oss till vad vi själva har växt upp med. Och det är ändå ganska många här i rummet, tror jag, som är 60-70-talister. Och när man försöker tänka tillbaks då, för min del var det så, man satt ju klistrad framför tvn när barnprogrammet skulle börja, det var liksom det enda man hade. Jämför med idag. Hur ska vi någonsin kunna förstå hur de upplever saker och ting som har en helt annan uppväxtmiljö än vad vi har haft. Det är svårt och jag tycker att man ska tillåta sig själv att känna, okej, okay, det kanske inte är helt lätt. Med tanke på att vi känner inte riktigt alls igen det. Och när man då tänker på den här informationsökningen som vi har. Det här kan jag tycka att det här ska man upprepa varje dag. Det är helt otroligt. Och då tänker jag just på unga som översvämmas av information. Och tillbaks då till den här idén om den rationella människan. För vad är det, hur tror vi att vi optimalt förändrar människors beteenden? Jo, via information och fakta. Det är så vi så gärna vill tro att vi människor fungerar. Oj, människor att visst chips fortfarande. Ja, men då måste vi göra en liten kampanj om att morot är bättre, säger Livsmedelsverket. Det är så vi tänker oss att människor fungerar. Och då är det så att är vi helt översköljda av information överallt, okej okay, men då jobbar vi på helvarv att faktiskt få bort informationen, omedvetet. Den andra saken som är intressant är ju att allting pågår samtidigt hela tiden. Den här killen sitter och gör läxor. Och vi tänker så här, herregud det här går ju inte. För igen, eller hur? Hur tänker vi oss att det var? Ja, man satt lite avskilt, tyst och lugnt och fint. Det var så man kunde ta in information och bearbeta. Och man pratade också mycket om hur ska det gå, hur ska det gå? De kommer aldrig kunna forska, för de kommer aldrig kunna sitta lugn och ro och gräva ner sig flera år i ett ämne. Så här igen är ju ett förhållningssätt som man verkligen behöver att tänka på. Och jag tog ett exempel på hur det kanske kommer att bli. Jag var på Microsoft och gjorde studier där. Och då var det några ingenjörer som berättade att så som de har börjat jobba idag så sitter ett gäng ingenjörer världen runt som är specialiserade på sina områden. Sitter och jobbar med utveckling tillsammans ungefär som ett dataspel. Och jag vet inte om någon av er har barn unga eller om ni någon gång har satt på ett behörlurar och försöker liksom lyssna när de spelar. Efter två sekunder är man helt, åh oh, jag förstår ingenting. Åtta personer pratar samtidigt, allting går jättesnabbt. Och det är precis vad de här har lärt sig. De kan jobba på det sättet, så att de kan jobba tillsammans samtidigt, simultant, i ett datorprogram. Så väldigt ofta när vi pratar om den här gruppen, så ser vi alltid, oh, vi känner inte riktigt igen det. Nej, men de utvecklar ju andra egenskaper, som vi kommer att ha stora fördelar av. Sen är det också det här då, apropå det här med information, så är det väldigt väldigt tydligt att man alltid väljer film före text. Och det är också intressant, vi har följt de som är lite äldre då, någonstans uppåt 25, 30, 35. Bland annat ett projekt tittade vi på när de köpte sin första bostad, lägenhet och så vidare. Och någonting som var återkommande var när de kom in då i sin lägenhet. Och så låg de här mapparna med olika instruktioner. Hur ventilationen funkar och det ena med andra. Då kan jag säga att det var inte helt ovanligt att, va? Har de inte gjort någon film på det här? Och det ställer ju vissa krav faktiskt på de som ska informera. Eller de som ska utbilda och så vidare. Och det intressanta när man tittar på hur människor förhåller sig till det visuella. Är ju att det mycket, mycket snabbare görs en bedömning. Än om man sitter med en text. Jo, mycket snabbare. För att man fångar in, det många fler sinnen. Och man gör en bedömning om man gillar det eller inte. Om det känns meningsfullt eller inte. Och det går väldigt snabbt att välja bort. Man brukar prata om ungefär två till tre sekunder. När man ser någonting som man väljer bort eller väljer det. Så det går ju ganska snabbt. Så att det är ju svårt. Och filmer handlar ju precis om allting. Hur jag ska laga mat, hur jag ska söka jobb. Hur jag ska laga min telefon, hur jag ska måla mina naglar. Allting söker man på film då. Så det leder ut någonstans till att man inte läser och tänker som vi kanske gärna önskar. Utan man tittar och känner snarare. Och det är en stor skillnad på hur man liksom upplever om någonting är meningsfullt eller inte. Och ni som har läst en medie Vetenskap vet att Marshall McLuhan pratade om kroppslig förlängning redan på 60-talet. Det är ganska alltså länge sedan, eller hur? Ofta är det så att man kan se vissa forskare och akademiker komma. Delningsekonomi till exempel, pratade man, var det en forskare som skrev jättemycket om redan på 60-talet. Helt utvecklade metoder för det. Men det tar liksom tid innan vi når dit på något sätt. Men jag skulle vilja säga, när man pratar just om de unga, så är det ju inte en förlängning av kroppen längre. Alltså vi har kommit så mycket längre hur de förhåller sig till det digitala. Det är nästan mer dem än IRL. För de har ju och bygger sin identitet på de här olika plattformarna på sin smarta telefon. Så för mig när man nu för tiden är ute och det är olika typer av digitaliseringskonferenser så kan jag känna men hallå har vi inte kommit längre? För vi är ju här nu. Digital holism. När vi förstår de unga så är det ungefär som för ett antal år sedan. När unga frågade "Vad då nya medier, vad är det? De hade redan börjat prata om gamla medier. Och det var radio, det var TV, det var mail de hade börjat få från skolan. Det var redan då gamla medier. Lite samma det här, digitalisering. Vad är det? Vi måste börja se det som en inkluderad del utav samtiden. När ska det ske? När ska vi slippa konferenser om digitalisering? Men jag vill beskriva lite bredare, för jag känner att det finns ju en brist när man pratar om unga, för det blir så lätt att man fokuserar på det digitala och hur det har förändrats. Och jag skulle vilja prata lite om det här också. Konsumtionskulturen. Det har hänt väldigt, väldigt mycket under kort tid, framförallt med nya medieteknik, men också om vi ser hur konsumtionskulturen har utvecklats under de senaste åren. Och det finns väldigt många forskare som säger att det är just konsumtionskulturen som är den faktiska faktorn till att unga må dåligt. Hela tiden drivas av att se vad man ska ha och vad man ska begära, oavsett om man är lite mer hållbart, eller om man är inte har det överhuvudtaget. För den här aspekten är väldigt viktig att förstå. Och människor har ju alltid varit materialistiska. Människor har alltid tyckt om saker. Vi har liksom i alla tider, i alla kulturer använt saker för att uttrycka hierarkier och status. Så att det finns i den mänskliga kulturen. Men att ha så mycket saker, det är någonting helt annat. Och det som gör att många unga är stressade och mår dåligt, och visst, de ser det i sina sociala medier, är ju det här. Oändliga valmöjligheter. Dessutom lever vi i en tid där vi hela tiden ska välja själva. Individens valfrihet. Det gör att små barn från väldigt, väldigt tidig ålder hela tiden ska välja. När man går sex år ska man välja forskningsfält till exempel. Det pågår hela tiden att man ska göra val. Och det gör att människor faktiskt mår sämre, än att ibland inte ha val att göra. Det kallas valfrihetens paradox, som gör att man hela tiden är orolig för att välja fel. Och vi lever i en tid där vi ska välja hela tiden. Och det påverkar oss väldigt mycket. Och konsumtionskulturen, om man ska förstå den här unga gruppen, då, handlar faktiskt inte om, som väldigt många tror, att det är en roll jag kan kliva in och ut ur. Det är inte det. Konsumtionskulturen innebär att konsumtionslogiken präglar vår samtid. Titta bara på hur vi uttrycker oss. Vi ska odla våra individuella varumärken. Naturen är en resurs. Skolelever är kunder. Eh, kunskap är en eh, fördel när man ska söka jobb. Alltså vi använder den typen av ord när vi beskriver vår samtid. Dessutom, som jag har varit inne på, är det inte så att vi är så himla rationella och tror att vi hela tiden gör rationella val. Känner ni igen? Är det någon svart på IKEA och råkat få med sig något mer än vad man har tänkt sig? Oops, det händer hela tiden. Tänk då hur marknadsförare använder sociala medier. Hur det påverkar unga människor. Och saken är den att deras algoritmer är så fina, så, så fort det kommer upp någon typ av regel, så är marknadsförarna så fiffiga att hitta andra sätt att påverka. Och det här möter våra unga hela tiden. Och så tänker ni så här att ah, men vi vill nå fram med lite annan information också. Lycka till och försöka tränga er in i de här algoritmerna med marknadsföring. Det är viktigt att förstå det här, tänker jag, när man ska förstå unga och man ska förstå framtiden, vad som kommer hända. Och jag brukar <coughs> jämföra det, för man brukar prata om konsumtionsekonomi, att det är det vi lever i. Och då har vi ju rört oss från en produktionsekonomi till en distribution till konsumtion. Och vad innebär det rent krast? För att man ska kunna förstå det lite bättre, jag brukar jag jämföra med TV. För det har gått lite snabbare och vi kan tydligt se effekterna av det. Jag skrev min avhandling om TV-producenter och på 50-60-talet så pratade TV-producenter själva om att det var deras guldålder. De var konstnärer som producerade till den dumma massan. Och jag lovar, de sa så när man går ner och tittar i de dokument som finns från den tiden. Sen kom 80-talet och vi fick en viss konkurrens i Sverige. Och då börjar man prata om att det sker en fabrikation av tv-program. Man baserar på tittarsiffror och försöker återupprepa det som har varit populärt. Och då sker en fabrikation, för man liksom jagar tittarsiffror. Och tittarsiffror i sig är ett väldigt smalt sätt att mäta hur människor förhåller sig då till olika tv-produktioner. Och idag har vi streaming. Människor väljer själv vad de vill titta på, när de vill titta. Och TV-producenterna själva skrek och ojade sig och var jätteoroliga, för herregud, folk kommer bara välja dokusåpor och de kommer bli så dumma. Så var det liksom, man pratade då. När man tittar etnografiska studier på unga, framförallt har jag gjort etnografiska studier i USA, som är en mycket mer utpräglad TV-marknad än vad vi har i Sverige, så visar det att det är precis tvärtom. Människor blir mer och mer kräsna, kräver bättre och bättre innehåll och blir sina egna recensenter. Och det säger någonting om vad vi rör oss in för tid, skulle jag vilja säga. Med den här unga gruppen som växer upp med den digitala möjligheten, verktyget i konsumtionskulturen. Vad de kommer förvänta sig, vilka typer av krav de kommer ställa. De har möjlighet att välja på ett helt annat sätt. Samtidigt har vi ju det här. Och jag tycker att det är viktigt att prata om det här, för det här är ett väldigt, väldigt bra exempel på det här med vårt rationella samhälle. Det har gjorts otroligt många värderingsstudier kring hur unga förhåller sig till hållbarhet. Och ni har säkert läst, ni kanske tänker så själva, att de är väldigt drivna av hållbara värderingar. Vissa siffror säger att 85-90% är det. Och jag hör inte helt ovanligt att många företag säger, ”det är lugnt, det ordnar sig”. För när de här kommer upp och liksom kommer sitta och vara de som styr och ställer. För de har ju de här värderingarna redan. Men tillbaks då till att, hur ser det ut i verkligheten? Vi har ju något, också något som heter hyperkonsumtion. Där konsumtion är helt avgörande för hur man uttrycker sin identitet. Så den löper parallellt med hela det här hållbarhetsspåret. För det är ju faktiskt så att de har växt upp i konsumtionskulturen. Där konsumtionen har varit verktyget för att uttrycka vem man är. Även för att vara minimalist behöver man ju de rätta sakerna, eller hur? Samma sak här nämligen. Att marknaden är så smart och hela tiden tänker ut hur man ska kunna tjäna pengar på olika typer utav trend som pågår i samtiden. Och när man tittar på unga så är det väldigt viktigt att förstå skillnaden på praktisk och teoretisk kunskap. Och det gäller ganska mycket i våran samtid. För tittar man till exempel på de som är äldre, 40-talister och neråt, så skulle jag säga att de har praktisk kunskap av att leva hållbart. Unga har väldigt hög teoretisk kunskap, för de har blivit matade med det här hela tiden. Praktisk kunskap handlar om att man stänger av vattenkranen, man lagar mat på gamla rätter, man släcker lampan när man går därifrån, för det hade rent krasst ekonomiska skäl. Tittar man på hur unga som har väldigt höga hållbarhetsvärderingar, hur de lever i vardagen, så kan de nästan vara sämst på att leva hållbart. Det är en liten grupp som är jätteduktiga, men majoriteten är det inte. Jättemånga företag som jag jobbar med, som håller på med hållbarhetsfrågor, säger att gruppen 20-30-åringar som precis har liksom kommit hemifrån, flyttat hemifrån, är sämst på att leva hållbart. Och de har ett jätteproblem då när värderingsstudierna säger att ja, men de är så jättehållbara. Så där hänger ju ihop med den här idén om hur vi ska försöka förstå dem. Och det kan man faktiskt inte göra, med att göra den här typen av traditionella studier. Sen skulle jag också vilja prata lite om influencers. Framförallt skulle jag då vilja säga att jag har ju alltid pratat om fyrtorn. För nu är ju influencers lite skakigt, eller hur? Kan vi verkligen lita på dem? Fyrtorn är någonting helt annat. Fyrtorn är någonting som finns ganska nära i den kretsen. Eh, som man faktiskt lyssnar till och ser upp till. Och det är viktigt att skilja på de här två. Speciellt skulle jag säga idag när influenser eh, kanske är lite tveksam. Och varför jag vill ta upp det, är återigen att man har en bild av att okej okay, men det här med influencers verkar bra om vi ska liksom nå de här unga. Vi försöker hitta en rätt influencer för det som vi vill kommunicera. Och då blir det väldigt, väldigt ofta att man väljer en kändis. När man kanske ska informera om viktiga saker. För det här är väldigt viktigt att skilja på. Det här är från en studie som vi gjorde tillsammans med Utbildningsradion. Där vi tittade på hur ska man hitta rätt personer som är trovärdiga. Och problemet är att det är så många som då känner sig att nej men vi tar den här unga kändisen. Och så stoppar vi in den personen kanske i hjälpareboxen. Och det blir så fel. Så att det finns så mycket föreställningar om de unga. Som vi kanske vilar på att vi inte riktigt förstår. Men att det finns faktiskt sätt att komma mycket, mycket närmare. Till exempel ålder är inte heller relevant på samma sätt som många av oss tror att det måste vara någon i rätt ålder. Det stämmer inte alls. Trovärdighet har inget med ålder att göra längre. Så det finns väldigt många saker som man kan förhålla sig till när man ska försöka att nå ut de här. Så det som jag tycker är ändå spännande om man tittar lite mer övergripande på vad som har hänt. Det är ju att vi, när internet kom, kommer ni ihåg? Så pratades det ju jättemycket om, wow, informationssamhället, kunskapssamhället. Alltså vad det är. Det skrevs mängder av böcker om det. Men när man verkligen tittar på vad som har hänt och vad man använder sig utav när man använder digitala verktyg, så har vi fått ett relationssamhälle. Så jag skulle säga absolut att digitala verktyg handlar om att underhålla sina sociala relationer och bygga sociala relationer. Snarare, visst, sen så letar man lite information och kunskap också om man behöver det i sitt skolarbete eller på universitetet och så vidare. Men framför allt så använder man det som ett verktyg för att stärka sina sociala relationer. Och där har vi också då något som kallas rekommendationssamhället. Och det här är ju mycket intressant tycker jag, att se hur det kommer utvecklas. För under de åren som jag har studerat olika grupper så har det skett en tydlig förändring. Framförallt de som är lite yngre. Hur man förhåller sig till sina olika grupper på nätet. Där man kan se att de yngre, som nu framförallt, befinner sig i Snapchat och diskuterar med sina olika grupper. Att man knappt fattar ett enda beslut, innan man har diskuterat det med sin grupp. Och då menar jag allt i livet, som man först måste spegla med sin grupp. Och tänk då tillbaka på det som jag sa, med det här valfrihetens paradox. Det är omöjligt att göra alla val, så att vi behöver stöd och spegling utav gruppen. Och för mig, jag tycker att det här är jätteintressant att hålla lite öga på. För vad kommer det innebära i en demokrati som bygger på att vi som medborgare ändå ska säga vad vi tycker själva? Om varje val man gör hela tiden ska speglas med några i ens grupper. Det är ganska intressant att tänka. Hur det kommer att utveckla sig för den här gruppen framöver. Tänk er själva att ni har dem på arbetsplatsen. De ska fatta ett beslut och så måste de bara Nej, kolla lite först med gruppen. Och det här, jag, det här är ju ändå det är en tydlig förändring faktiskt. Under de 10-12 år så har det skett en väldigt tydlig förändring i hur man inte kan fatta beslut utan att först kolla gruppen. Och gruppen är ju där hela tiden, dygnet runt. Så det är ju så väldigt lätt också. Men avslutningsvis då, måste vi förstå? Nej, jag tycker inte att vi måste det faktiskt. För när man åker runt och pratar om det här vi måste inte förstå. Man kan komma närmare. Man kan gå djupare. Man kan försöka och faktiskt gräva lite mer bakom siffror, statistik. Ta sig lite tid. Men jag tror faktiskt inte vi helt och fullt kommer förstå. Jag tycker ofta att Berlin, han är så på prickan. så ibland känner jag så här, herregud varför behövs forskare egentligen? På fyra små och så kan han liksom ge en hel, hel bild av vissa fenomen i samtiden. För det är väl lite det här det handlar om, eller hur? Vi är uppfödda i olika samtider. Vi kommer att ha svårt att förstå, men vi kan lära oss mer. Och ett tips till er, är, om ni inte har sett den redan, är ju att se den här lilla filmen. Är det någon här som har sett den? Pocket. Här har ni en adress. Den är helt fantastisk. En kort liten film, 14-15 minuter, som är som filmad från hans, den här killens mobiltelefon. Och när man har sett den så känner man men nu tror jag att jag har sett mig lite Sokrates istället. Men jag rekommenderar er varmt att faktiskt kolla på den. För man får en otroligt stark känsla för oj, är det det här som händer? Så ett tips till er. Och det var allt som jag hade. Jag avslutar ändå med en positiv, en hoppfull bild. För det var det vi skulle göra. Underbart, tusen tack. Fantastiskt, fantastiskt. otroligt intressant att lyssna på dig. Men jag tänker apropå bilden också, hoppfull. Men för jag tänker här, det är lätt att känna nu så här, nej. Nej, men det spelar ingen roll. Vi skiter i det bara. Alltså, människan är ändå inte rationell och det, det finns inte ingenting att göra. De ska sitta i sina Snapchat-grupper och diskutera matteprovet. Matte det kommer att gå, vi får panik. Men vad ska vi göra? Vad, vad, vad tänker du, som min farsa, om vi går tillbaka till hans citat, att det blir bättre i framtiden? Hur tänker du att, det, att vi ska jobba med det? Jag tänker så här: var inte så jävla ängsliga. Tänker jag. För det var ju det som jag inledde med. Uh, var inte så ängsliga. Var Strunta i alla de här undersökningarna och springa ut och göra dem. För de bygger ju på en idé om att hela den här rationella tanken och så vidare. Mm. Och det är ju så ofta man träffar, framförallt skolvärlden, så träffar man lärare som har kunskap, vet. Men det är liksom inbyggt någon ängslighet i våran samtid. Mm. Som jag tycker att var modiga, var inte ängsliga. Man behöver inte göra alla de här studierna hela tiden. Uh, Förlita på er kunskap och vad ni kan och erfarenhet. Alltså, jag känner, vad man än är idag, mm. vilken typ av organisation eller sammanhang, så finns det, råder i någon sorts ängslighet, att vi inte längre riktigt vågar lita på vår egen kompetens. Mm. Uh, så det skulle jag vilja säga. Och det tycker jag ger är, är mycket hopp faktiskt. Mm. Jag tänker också att skolan har varit och är under ständig beskjutning mm. eh, också politiskt. Alltså det, man har inte riktigt landat i att lärare kan och att det finns en profession som bär och så vidare. Så Jag tänker att det kan finnas en extra utmaning just i skolan att faktiskt ta på sig den där Liksom manten och liksom hävda att det här har koll på. Precis, Ja, absolut det är det så. För i olika typer av sammanhang där det hela tiden ändras och olika politiska riktlinjer kommer, nya sätt och liksom betygssystem och så, vidare och så vidare. Det är klart att det är svårt. Så att, men jag tror just den här med att starta en Snapchat-grupp till exempel, mm. så kan ni stärka varandra där. Just uh, ja, men jag tror verkligen att det finns så mycket kraft bland lärare och i skolorna. Uh, så, så jag känner just det att liksom bli starkare och, och, och kunna bygga den kunskap man redan har tror jag är så viktigt. Mm. Uh, Vad skulle du säga då? om man, liksom, man möter de här barnen, det räcker att gå till sin egen familj för oss som har barn uh, men inte jobbar i skolan. Tänker jag. Uh, alltså, de tycker ju som sagt din första bild är att man är lite mossig och man har noll koll på läget. Och, uh, jag har också en föräldrapodd eh, som heter Sämst i världen där jag försöker få liksom, föräldrar att känna sig bättre. Eh, och inte gå, gå runt och känna sig så himla kassa utan just, ta på sig och, så. och Jag skulle säga att jag har gjort ganska många intervjuer men den, den liksom, röda tråden hos alla experter jag intervjuar är ju så här, ställ frågor. Jag tänker att du har också varit inne på det. Så här, intressera dig, ställ frågor. Sen mm. liksom, ska vi applicera det på så här, skolkontexten. Där man har... 28 osnutna ungar i ett mm. klassrum. Mm. Alltså, hur, hur tänker du? Liksom, för det bygger någonstans på nyfikenheten, det har du också varit inne på. Ja, precis. Att hur, hur tänker du att man skulle kunna göra det i en skolkontext utifrån din kunskap? Ska vi ta det i din podd? Vi kan ta det i podden! Du får komma till podden så pratar vi om det. Blir underbart. <laughs> Finns det några liksom, utifrån, Nej, men jag tänker ja, du, ändå, du är så himla bra, du är, din forskning handlar ju om att vara där. Ja precis. Så jag precis. tänker att du är typ expert på att Ja frågor. men jag, jag tycker att det är en svår fråga att svara på, för lärare är också där. Ja. Alltså ni, de som är lärare som sitter där, de som är i skolmiljö, ni umgås, ni är med unga och liksom ungdomar hela tiden. Mm. Det är så många som är så långt ifrån unga ungdomar. Mm. Om de kanske inte möjligen har en ungdom, och så tänker de att allt är liksom jämförbart med min, min tonårsdotter, eller tonårsson. Det är så vanligt. Ja, men jag förstår precis hur de här funkar, för jag har ju en tonårsdotter. Ni är ju, många av er är ju en miljö där de här är befinner sig. Ni träffar dem dagligen. Alltså, det är himmelriket för en antropolog. <laughs> det är det verkligen. Så jag menar, att kunna ha närhet till dem man faktiskt också ska förhålla sig till. Mm. Det ger ju kunskap. Alltså det ger ju kunskap och expertis. Att... Det. det var några andra saker som fastnade. Eh, relationssamhället, rekommendationssamhället, mm. konsumtionssamhället. Mm. Det var otroligt intressant. Jag har inte själv tänkt på det eh, på det sättet. Men det ställer ju också på något sätt hela utbildningssfären i en helt ny kontext på något sätt. Ja absolut. Om, du nu, om vi nu lämnar klassrummet för ett tag och så ja. lyfter vi oss till någon slags politiskt eller samhällsperspektiv. Liksom. Vad ser du framför dig att skolan har för roll? Alltså skolan har ju en jätteviktig roll här på något sätt. att vara också och Det var därför jag också ville ta upp det. För att man måste förstå de här olika fenomenen i samtiden för att också kunna vara en starkare kraft. som som visar på någonting annat. Mm. Så jag tänker att vi, om man just fastnar väldigt mycket i det digitala och inte ser liksom, okay, men vad är det är för samtid de lever i övrigt, mm. så är det ju också jättesvårt att kunna vara någon som står för någonting annat. Just. Så att jag tänker just då, och jag tänker att om man verkligen förstår när man tittar noggrant på unga, framförallt tycker jag i det här med rekommendationssamhället, och ni vet ju själva, jag menar, Rekommendationssamhället handlar också om att man går till Clas Olssons hemsida för att köpa en såg och titta på rekommendationer. Det är ju en annan sida av det här. Men de har ju mycket mer utarbetat i grunden att det är så det går till. Så förstår man inte det, kanske i en skolmiljö, hur det går till. Att bara ha vetskapen om det så kan man ju också förhålla sig till det på ett annat sätt. Och det tror jag är viktigt mm. faktiskt. För att man också ska fostra, skola, självständiga individer som kan och vågar fatta beslut jag själv. Och med tanke på, jag ska avsluta med den frågan. Här har du ett gäng som är experter på att ställa frågor som finns i den här verkligheten och varan varje dag. Du är otroligt bra på det. Har vi liksom de, de politiska förutsättningarna för att skapa den här skolan som vi behöver? Eller skulle du behöva lite kompetensutveckling åt höger och vänster eh, för att just landa i liksom de rätta frågorna? Att ställa som skolpolitiker eller beslutsfattare kring skolan, tänker jag på. Då, då kan jag säga så här att Nej, vi har inte, tror jag, den miljön. Vi skulle behöva lite annat. jag tror att skolans röst, lärarnas röst, skulle behöva få mycket större utrymme faktiskt. Jag kan bara understryka. För klokare människor än lärare är fan svårt att hitta. Ja. Eller hur? Katarina Graffman, en stor applåd. Tack!